we oyagala kukola ki vasikabiora override the main bill. What are the main bill? Okay, what are the heat? Yes, this are the what are heat? Okay. What are the main bill? Try to get it. Don't touch on my car now. Don't touch on my car. Byebyaty mukwano gwange byowulidde ebyagenze maaso olunaku olw'eggulo nga Eddie Mezaya ali ku live. Ngenda kuba nkulekerako ka video kano mu bujjuvu bwako naye ng'ate mwasuze mutya mikwano gyange kansubira nti no mwasuze bulungi ddala abatali bulungi mbasaasirako abatuuse ku buwanguzi bambi mbayozaayoza bakozeza amazaalibwa olunaku olwaleero mbagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu mbagaliza mirembe mbagaliza buwangazi saako ate n'obuwanguzi abafiiriddwako abantu bammwe saanyujo gy'abagenzi Katonda agiwummuze mirembe ate era bambi agiramuze ekisa yongera okugumya emitima abako ab'enganda saako ate n'ab'emikwano gwe yakaneyungako olunaku olwaleero nkujjukiza nti amanya ayinza Omumbejja Aisha Nasolo ate nga waneeno ofunawo updates nga ge gamawulire agagenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda kwa celebrities baffe bonna aba wano saako ate n'abo abali wabweru w'eggwanga mu nnaku ezimu tubeera wano nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo naddala ku nsonga ezikwata ate ku bankuba kyeyo naye nga mukwano gwange Eddie Mezaya byebyo munnange ate ebyamutuuseko yabadde ku Facebook live ng'ayinawo byali mu kwogerako in fact yabadde ayogera ku nsonga za Oscar saako ate ne Bruno K. Munaye tetumanyi kikyamutuuseeko kye twategeddemu kubanga olulimi olusigadde twadde tetulutegeera kubanga kinajjukirwa nti Eddie Mezaya ali mu ggwanga erya Sweden ate ayogera boogera lulimi lulala so naye munnange lwakola ki lwayogera so oluzungu lwabaddemu lutono kye twategeddemu kimu nti oba omusajja yamuguziza iPad oba kati ate yabadde ayagala mwefuulira tetumanyi naffe wabula nga yabadde ku Facebook live olunaku lw'eggulo nga ayogera ku ezo ensonga bambi ebintu ne bitagenda bulungi ewe batyo ate ne balwanira ku live. So mukwano gwange ngenda kuba nkulekerako video eno mu bujjuvu bwayo kyengenda okusaba toseetuka kubanga ngenda kuba tenkomawo n'amawulire amala mangi nnyo mangi ddala. Eddie Mezaya tetumanyi wajje byakedde naye kyetumanyi nti essaawa yonna ate ajja kuba atunnyonnyola kiki ekituufu ekyabadde kigenda mu maaso ekyamutuuseeko ate munange ng'ali ku Facebook live. Ngenda kusaba subscribinga teekako akadde mukwano gwange likinga video eno woba ogyagadde gisharinge woba ogyagadde. Goodbye for now toseetuka. Va? Ja, men förra gången du sålde mig en iPad som funkade inte. Jag köpte iPad från dig. No, jag måste prata. Eftersom du sålde till mig. Nej. Du sålde till mig. Jag kan ropa polis. Jag kan ropa polis. Lyssna på mig. Lyssna på mig. Okej. Vad är du inte normal? Du måste lyssna på mig. Kom och titta och testa. Okej. Ursäkta. Jag kom hit. Jag pratar med honom. Han är filosofie. Lyssna på mig. You förstår, okej? You förstår. Du måste lyssna på mig. Om jag pratar med dig, du måste lyssna på mig. Att du sa det till mig. Vad säger du? Okej, jag gör polis. Våra polis, inga bra polis. Jag gör upp dig polis. Vad säger du? Are you stupid? Du måste lyssna på mig. Nej. Polisen ska komma hit. Du måste lyssna på mig. Du sålde till mig. Till vår iPad som funkade inte. Jag kom hit. Jag drog pengarna från hit. Samma plats. I'm not normal. So you want to say I'm not normal? Are you stupid? Do you want to say I'm not normal? Huh? So menar du att jag är idiot? Inte du, inte dobro man, okej?
Men vad vill du nu? Vad vill du? You, they must protest some people. Nej, Folk kan inte you come hit. You come hit. Lyssna på mig. Okej. Lyssna på mig. You come hit. Then samma man sålde till mig två iPad. Okej. Som fungade inte alls. Ingenting. Ingenting. Jag betalade mina Varför pengar. du jobbar den? Jag betalade mina pengar. Jag bor i Gislaved. Ja, men Jag drog Men vad vill du? när jag kom testar hit. du iPad? Vi har Lyssna. inte tid. Vad vill du? Lyssna. När jag kom hit. Jag bara sa det till honom. Att du sa det till mig. Till vår iPad som fungade inte. Hoppas den fungar. Och han sa. You idiot. Okej? När du köpte iPad? Ta tillbaka till mig. Varför Därför Jag känner inte dig. När du köpte? Därför du vill inte lyssna på När mig. du köpte iPad? För Just- 15 månader eller? Jag har inte garanti. Testar du först? Han testar, Lyssna på mig. funkar. Vad hände hit? Vad funkar inte? Du har testat här. Lyssna på mig bro. Kommer se han till Lyssna på mig. Vi, när jag kom hit. Jag förstår, du kommer hit. Vi Köpa träffade iPad, samma de plats. funkar. Du Okej. testat här. Men vi testade inte eftersom... Nej, du testat här. Okej. Testa. Min Inte fråga yoga, du jobbar, testa. är, min fråga är, den fungar, Det funkar. det fungar. Ja, Kan vi testa? ja. Vad kan vi testa fram? Kom med mig hem och testa. Men först jag ska måste. Nej, jag ska betala Jag dig. har inte tid bara, han måste... Första hand. Du vänta här, jag testar till det. Testa tar tid. Du testar snabbt, går inte. Du måste vänta inte med testa. Går på att du testar själv, okej? Guy, lyssna du på engelska. This guy calls me a fool. Now I'm asking him, does it work? And he's now trying to fool me around. Du förstår det inte. Du testar den utan. You see? So, You see? think, Yes, I'm asking him, does it not work? good for me. Does it work? And he's fooling me around. Hämta och kom hem. Okay. Hämta datorn! Och gå och jag kan kolla. Vad ska du göra? Vad ska du göra? Hämta datorn, kom hem och testa. Vad ska jag säga? Har inte tid. Höra inte min bil! Höra inte min bil! Okej, höra den hit. Hämta... Jag ska visa dig. Vänta. Höra hit. Okej. Hämta iPad. Höra inte min bil! Try to get it. Don't touch on my car now. Hämta iPad. Du får vänta. Don't touch on my car.